en liten stund så kommer vi få träffa Torbjörn. Han lever sitt liv som döv och blind. Och han gav mig här nu för en liten stund sedan de här sakerna för att jag skulle få känna lite grann på hur det känns. Dels de här glasögonen där det finns ungefär så mycket syn som genom ett sugrör. Jag ser alltså nästan ingenting nu. Dessutom så hör han ingenting utan han får hjälp av två stycken tolkar. Och nu försöker jag leva mig in lite grann i hur det var Torbjörn. Och jag kan säga att det är en, för mig en väldigt märklig situation. Men det är ganska, jag kan också känna att det känns lite nyttigt att få känna på hur det här är. Torbjörn är ju på många sätt en förebild också ska jag säga. Och han kommer bland annat att berätta för oss hur att han inte låter den här dövblindheten hindra honom här i livet. Han har bland annat varit ute på ett riktigt kajakäventyr. Så att vi är alldeles strax tillbaka så ska ni få höra mer om Torbjörns historia. Vi ska nu träffa Torbjörn som är författare, skribent, konstnär. Men han är också dövblind. Han har nyligen paddlat över Öresund för att uppmärksamma hur det är att leva som dövblind. Och att allting faktiskt går bara man får assistans. Välkommen hit Torbjörn. Tack så mycket. Trevligt att ha dig här. Vi säger också välkomna till Cecilia och Tatjana som är med dig. Ska vi börja med att förklara, vad gör de här? Och de är två stycken. Ja, det kan vara bra att göra det. Det är ju oftast, folk reagerar ju oftast på att man kommer med två personer så här och kommunicerar. Men Cissi här, hon tecknar i min hand och beskriver vad som du säger. Helt enkelt. Och, jag brukar säga att teckna i handen kanske låter väldigt enkelt, men hon använder nästan ett visuellt teckenspråk, men jag avläser med mina fingrar vad hon formar handen och vad hon berättar helt enkelt med handen. Så det är en taktil upplevelse. Ja. Och vi har Tatjana. Tatjana, hon kör något som heter socialhaptisk kommunikation. Och det är en, vad ska man säga, tilläggskommunikation som innebär med signaler och olika mönster och det är liksom förklara vad som sker utanför kommunikationen. Så att du nickar just nu och håller med mig om denna biten, det sköter hon. Plus att du log just nu också. Så det visar Tatjana på min rygg. På så sätt så får jag hela bilden här inne. Hur viktigt är det i ditt liv då som dövblind att ha den här assistansen? Det är ju livsnödvändigt. Och det kanske låter konstigt att säga livsnödvändigt, men att kommunikation är ju så grundläggande för oss människor. Och så är det ju också för mig som har dövblindhet att andas är att kommunicera. Och det är så grundläggande som bara finns. Så att det är jätteviktigt. Och jag brukar säga så här att om inte jag får kommunicera så dör man inombords helt enkelt. För det är så otroligt viktigt att få vara delaktig och kommunicera. Varför, du sitter ju här nu och hur har det blivit som det har blivit? För jag har förstått att du föddes ju med nedsatt hörsel. Vad hände sen? Jo, som sagt, född med hörselskada. Och tänkte att det var min bit i livet att leva med en hörselnedsättning. Men vad jag inte visste om var att jag hade en synnedsättning också som successivt tog min syn. Men detta var jag ytterst omedveten om tills att jag var 28 år gammal. Och då gick jag till läkare och konstaterade att jag hade då retinitis pigmentosa, som ögonsjukdomen heter. Och det här ihop med hörselnedsättningen heter Ushers syndrom och en genetisk mutation som påverkar syn och hörsel. Så vid det laget när jag var 28 år gammal så fick jag veta att jag hade ett synfält på ungefär 25 grader. Det är som en toarulle ungefär. Och idag är jag nere på 5 grader som ett litet sugrör. Ungefär som när du testade de sakerna tidigare. Just det, jag fick ju prova ett par glasögon här förut som du har gett mig. För att jag skulle någonstans få en känsla av hur din syn ser ut. Och som sagt, som ett sugrör, det stämmer ju väldigt bra. Det är väldigt, väldigt lite som jag ser. Men hur har det varit för dig? För du levde ett annat liv då, innan du förlorade så mycket av din syn. Du hade ett yrke till exempel som du inte kan ha längre. Nej, precis. Jag körde lastbil. Jag levde ett ytterst fritt liv, vill jag säga. Jag körde motorcykel, körde lastbil, jobbade som lastbilschaufför och bestämde väldigt mycket över mitt liv. Och det förändrades ju något fruktansvärt då när jag fick mitt besked och fick veta att jag skulle bli blind och att min hörsel också försämrade. Så att det var ett fruktansvärt hårt slag i magen att få uppleva det här tvära kastet.
Och sen dess har jag liksom kämpat på med att hitta nya möjligheter, men tyvärr har jag också insett hur otroligt svårt och tufft det är i samhället att få det stöd man behöver för att klara sig. Hur har du mått under den här tiden? Det är som en berg- och dalbana. Man kan aldrig på något sätt gömma att synens försämring skulle vara någonting man kan ta med klackspark. Det kommer man aldrig ifrån. Så att det innebär ju att man får ett djupa dalgångar, ångest och svårigheter att liksom hantera vardagen. Men samtidigt så ger ju dövblindhet också en annan sida. Det ger mig insikter om livet som jag kanske aldrig annars hade fått. Det ger mig möjlighet att tänka på ett annat sätt och göra andra saker som jag kanske aldrig annars hade någonsin gjort. Som vad då till exempel? Nej, men kreativitet är helt fantastiskt. Det dök upp som ett brev på posten. Jag var inte dugg kreativ innan, tyckte jag. Jag var väldigt nöjd med att köra lastbil och köra motorcykel, vilket också är väldigt härligt. Men det vaknade en kreativ sida hos mig som jag aldrig hade sett tidigare. Ja, du håller ju på med konst också. Vi kan väl titta på en bild här på någonting som du har gjort här. Du får det säkert beskrivet för det här. Vad är det för någonting vi ser? Käppmaset. Ja, käppmaset är en liten varelse som dök upp inom mig en dag om att jag skulle vilja skapa någonting som skapar den här dialogen man får inombords när man råkar ut från en situation som jag råkat ut för. Den här dialogen, man pratar med sig själv och sen att börja använda en vit käpp liksom, var ju också ett stort steg i mitt liv att inse att nu måste jag använda detta för att klara mig. Och den dialogen och den här känslan och det som händer inombords vill jag få ut. Så att jag samlade ihop massa begagnade vita käppar och började skapa konstverk ute i mina föräldrars garage. Och böjde och skar mig och höll på och slet många timmar där i garaget. Och jag brukar säga så att jag vill inte att den ska vara vacker, men jag vill att den ska vara innehållsrik. Vilket jag tycker konst är. Konst är ju inte fyrkantigt eller någonting. Det har ju handlat om ett innehåll. Ja, så är det ju. Och konst ska ju beröra. Och något jag tänkt på också att det som har förändrats då i ditt liv, det är också att du har ju barn och du förlorar synen och då blir du dövblind. Precis. Som är det du uttryck du använder själv också. Hur är det att växa upp för dina barn, tror du, med dig då som pappa som då inte ser dig? Ja, alltså först vill jag ju säga så här att jag trodde ju nog aldrig riktigt att samhället skulle vara så hårt som det faktiskt är. Att ha dövblindhet är ju liksom en utmaning i sig, men att sen inte få stöd i samhället. Och under tiden som jag fick, eller efter att jag fick min diagnos och rätt snart efteråt, så skilde jag mig. Och då hade jag kanske en naiv föreställning om att ja, men jag skulle ändå få lov att vara varannan vecka pappa och leva mitt liv som vilken pappa som helst. Men det har verkligen inte alls blivit så. Jag har fått min hemkommun, Höganäs kommun, har gett mig avslag på avslag på avslag och inte dugg intresserad av att uppfylla de mänskliga rättigheter som vi faktiskt ska följa i det här landet. Och det gör att mina barn har förlorat mig och jag har förlorat dem. Vilket är en enorm sorg. Att inte få, ja, men inte få vara pappa på halvtid. Som vilken som helst pappa och förälder är. Och om man vänder på det, det är dina barn som i så fall också då förlorar sin rätt till sin pappa. De förlorar sin pappa, precis. Och det är ett pris som jag nog aldrig, eller som jag tror att omgivningen nog aldrig riktigt kan förstå hur stort det faktiskt är. Och det är en stor orsak till att jag driver, till att jag syns här idag. Är att jag kämpar för att min egen situation och mina barns situationer, och faktiskt för att vi ska få ett jämställt samhälle där jag kan få vara delaktig och inte utanför. För vad är det du inte får som du behöver för att kunna leva ett riktigt liv? Alltså, precis. Jag har gjort ansökningar främst inom LSS, det som kallas för personlig assistans till exempel. Och det är ju den typen som jag inte har fått. Jag har fått flera avslag på den, både från Försäkringskassa och från kommunen så att säga. Och sen samtidigt också tolkar som vi har här idag. Jag vet att det kanske uppfattar att man var bra, Torbjörn har ju tolkar säkerligen hela tiden och han klarar sig bra i sin vardag. Men det är ytterst svårt att få tolkar och precis som allt annat i samhället, ekonomiska prioriteringar. Ofta så hamnar vi långt ner på listan över att delaktighet ligger liksom inte högt i topp. Så det är tufft, det är jättetufft. Det är därför jag gör lite andra saker för att hantera det här bättre.
Och du gör det där på ett fantastiskt sätt. Jag måste bara igen få visa några av de här bilderna som vi tittade på inledningsvis också. Och det är då en kajakfärd som du gör över Öresund är det väl. Och en fantastisk resa som jag inte tror att jag skulle vilja göra trots att jag både ser och hör. Jag tar gärna med dig över sundet. Nej, men jag gör ju det här var en enormt viktig grej för mig att få uppleva att vi backar bandet lite. Jag gick en kurs för ett antal år sedan när jag precis fått min dövblindhet med två stycken tolkar och tänkte wow vad häftigt, för jag saknade den här frihetsbiten som jag hade sedan tidigare och tänkte havskajak låg och spännande och jag hade ju aldrig någonsin suttit i en kajak. Så där gav jag ut med två tolkar och tyckte det var så himla häftigt. Men sen så kom vardagen på igen, så jag fick ju liksom inte möjligheten att bege mig ut mer på och paddla och det blev en sorg liksom att jag inte får göra det igen. Men då väcktes tanken med att jag ville göra det här igen i samband med att visa att dövblinda finns och att vi finns i det här landet och vi har det jäkligt tufft. Då slog jag ihop de här två sakerna, en önskan om att få göra det igen och det och för att uppmärksamma våran situation. Så att så plötsligt fick jag möjlighet att ta mig över och plötsligt fick jag paddla igen och den lilla friheten jag fick där är helt obeskrivlig, helt obeskrivlig. Stort tack för att du kommit hit och berättat och faktiskt för många tror jag varit den första person som man någonsin har sett och fått kontakt med som just kunnat berätta om dövblindhet. Tack för att du var med oss. Tack så mycket.